Alltså, när vi nu får en ny kulturutredning så får vi ju se vad konsekvenserna blir. Och det är klart att vi är ju beredda att ändra på saker och föra in saker. Det finns ju möjlighet att göra det dels därför att vi har talat dialog och det är enklare att ändra på kanske ibland än i musik. Men vi har väl också flaggat för att vi även kan behöva ändra textmässigt i de musikaliska partierna för att hålla oss uppdaterade. Vi får ju se vad som händer. Men sen är vi ju, även om vi är väldigt avspända och mogna medelålders vita män, så har vi ju också, det här har utvecklats till en sorts chicken race mellan oss och kulturutredningen. Så att vi tror ju oss ha fångat vad kulturutredningen egentligen vill säga i den här operan. Och så att, jag menar, ändringarna gör vi om vi måste, men vi tror ju att vi har vunnit det här racet. Ja. Och vi levererar ju också det här mötet som vi hade idag, ett pressmöte, det var ju dagen före de har sitt. Precis. Så vi känner att vi... Ja. Det är ju naturligt, jag tycker de saker som har läckt de senaste dagarna har ju vi redan täckt in, kan man säga, i vår opera. I en singel som vi spelade in i höstas ju, till exempel, där vi ju redan berättar hur det skulle gå för Rikskonserter. Ja. Man kan väl också säga att kulturpolitiken, en metafor för kulturpolitiken är just den här utsträckta handen som det står skrivet, bit mig på. För att det står ju inskrivet i målen som eventuellt ändras nu att kulturen ska vara en fri och obunden kraft i samhället. Och vi biter väl till och gnager kärleksfullt ömsom på den här handen. Men också på oss själva, kan man säga. På kulturlivet i stort och på konstnärliga utövare får sig också slängar av sleven, kan man säga. Ja, absolut. Vi är generösa med vårt inre ljus. Vi absolut. Låter människor bada i vårt inre ljus. Ja. Och vi tror alla kommer att bli glada. Det tror vi.